Varmt välkomna hörni till en ny video på kanalen. Idag blir det alltså 10 ofattbara barn. Är du ett unikt barn? Kommentera. Det är spännande att se vad ni är, eller på att säga. Nej, men om ni känner någon som är unik på något sätt och så vidare, kommentera i kommentarfältet. Leosen ska få dagens shoutout, men med detta sagt hörni, rullar vi igång dagens video på en gång. Först ut i dagens video har vi Trace Johnson, och han föddes i Missouri och han föddes väldigt unik. Han hade nämligen en stor klyfta i stort sett genom hela ansiktet. Läkarna sa vid födelsen att det här är, alltså oddsen är inte stor att han kommer överleva. Men mot alla odds så överlevde Trace, och han har genomgått väldigt många olika operationer, och den här klyftan har gjort att han har lite talsvårigheter och andra komplikationer med att ha den här stora klyftan. Dels så är hans näsa som uppdelad i två, liksom hans näshål har liksom varsin näsa, if it makes sense, ni ser själva. Men han var verkligen en mirakelpojke, lever än idag, överlevde, och wow, alltså man ska aldrig ge upp hoppet oavsett vad läkarna säger. Det känns som att det är många gånger så att läkarna är väldigt pessimistiska, men i slutändan, skam den som ger sig. En annan så kallad mirakelpojke är Ellie Thompson. Han föddes extremt unik. Det finns bara 41 fall av den här typen av fall i hela världen. Han var ett av de 41. Och han föddes utan näsa. Det var väldigt, väldigt kritiskt just när han kom till världen, eftersom han inte kunde andas normalt. Han opererades direkt vid födseln och öppnade upp i luftvägarna, liksom genom halsen på så sätt. Och han överlevde. Han överlevde själva operationen, han överlevde hela förlossningen och allting. Läkarna trodde inte att oddsen skulle vara stora. Men han visade att han var en stark pojke, en mirakelbebis. Och han levde tills han var 2 år gammal. Utan näsa, men andades på sitt sätt. Men efter 2 års ålder så gick tyvärr Eli bort. Vilket var väldigt, väldigt tragiskt. Men han överlevde till 2 år, och läkarna trodde inte ens att han skulle överleva en dag. Så på så sätt är han verkligen en mirakelpojke. Förra året i Argentina så föddes det tvillingar helt enkelt. Det var Catalina and Virginia. Alltså jag vet inte riktigt det perfekta uttalet där, men i alla fall. De här tvillingarna tog världen med storm med deras snövita hår och unika utseende. Det var alltså 2019. Föräldrarna visste om att det var tvillingar på G, och det var en lite tidig förlossning. Jag tror hon var i vecka 36. Och utkom 2 stycken otroligt vackra tvillingar, 2 tjejer som har albino. De har liksom inget pigment i kroppen, och de har kritvitt hår, väldigt ljushyade och otroligt unika. Världen blev förälskad i det här tvillingparet, dessutom är de liksom identiska. Idag är de ju 1 år gamla, och helt otroligt och fantastiskt att allting gick bra, att de är unika på sitt sätt. Nu till Luna Fenner. Hon var, alltså när hon föddes så föddes hon med ett väldigt stort födelsemärke i ansiktet. Mamman hade en helt vanlig graviditet, och när Luna kom ut så såg de klart och tydligt att hon hade ett stort födelsemärke. Och det här i sig är ju liksom, det spelar ingen roll att man har ett födelsemärke eller att man har flera eller hur det nu än är. Det som är farligt med födelsemärken är ju det att det är väldigt cancerframkallande. Och med tanke på storleken, alltså vistas man i solen med födelsemärken, så är det extremt cancerframkallande. Så föräldrarna beslöt sig för att ta deras dotter till en specialist i Ryssland, och hon har genomgått ett x antal operationer för att förminska det här födelsemärket, vilket det också har, men det kostar rejält med pengar, och för att liksom få det så pass litet och i kontroll så krävs det ytterligare fler operationer. Så att föräldrarna hoppas på att det kan samla ihop lite donationer så att flickan ska kunna genomföra de operationer hon behöver för att minska. Men hur sockersöt liten Luna är inte det här? Jenny Aborrado från Filippinerna. Hon har blivit utsedd till en av de absolut vackraste
i Filippinerna. Alltså hon, eller vad man kan säga så här, de flesta filippinerna föds med väldigt mörkbruna ögon. Det är liksom standarden. Något annat är extremt ovanligt. Och för denna unga tjej så föddes hon med något extremt vackert i ögonen. Nämligen klarblå ögon. Vilket är otroligt ovanligt bland filippinerna. Föräldrarna har bruna ögon, mörkbruna ögon. Men det säger att det finns generationer bak att det har förekommit vissa med blåa ögon. Och den här blåa färgen kommer faktiskt från en genmutation. Men i alla fall, så hon har blåa ögon idag. Hon ser bra, hon är frisk, men det kan såklart påverka syn framöver i hennes liv. Men hon mår bra och är så otroligt vacker med dessa ögon. År 2017 var Sara Gustin 4 år gammal. Hon togs till läkaren för att hon hade någon typ av utslag i pannan, trodde hon. Och läkaren skrev ut en kortisonsalva och de trodde att det var bara ett vanligt eksem. Men det här eksemet spred sig och det visade sig att det var inget eksem, utan det var en hudsjukdom som kallas för vitiligo. Jag vet inte riktigt uttala, men i alla fall, den här sjukdomen innebär att huden tappar pigment och det är samma sjukdom som Michael Jackson hade. Och det visar sig att den här sjukdomen, den är väldigt ovanlig. Det är bara 1-2% av jordens befolkning som har den. Och hon fick ändå svar på varför hon började liksom få hudförändringar i ansiktet. Till en början var Sara ganska, kände sig utstött och liksom mobbad bland sina vänner. Men en dag tog faktiskt mamman fram bilder på en supermodell som är extremt vacker, som har samma hudsjukdom. Och det var då ett hopp tändes i Sara och kände att hon själv ville bli supermodell en vacker dag. Alltså hon, det är ingen tvekan om saken att hon är hur vacker som helst och jag tvivlar inte på att hon kommer nå sina drömmar en vacker dag. Nu till en historia om Maddie som föddes i USA. Hon föddes och såg gravid ut. Hon hade en extremt stor mage. Det såg bokstavligt talat ut som en gravid mage. Och en tragisk del i den här historien är att hennes syster, hennes stora syster, hade exakt samma fel vid födseln och hon dog bara 36 timmar efter förlossningen. Men Maddie klarade sig och hon levde i 1,5 år med sina besvär och det visade sig att hon hade problem med njuren. Och hon var tvungen att sondmatas, hon kräktes, hon mådde väldigt dåligt det första året, eller första 1,5 år. Och det är ganska viktigt med njurar, att ska man få någon som donerar ska det ju passa. Och till slut så fann de en donator, och det var hennes egen pappa. Hennes pappa donerade sin njure till sin dotter, och hon överlevde och fick bort den här stora, alltså uppsvullnade magen och lever idag ett vanligt liv friskt med sin pappas njure. Hur fin och härlig historia är inte det? Nu till ett väldigt otroligt fall. Bara 1 på 11 000 barn drabbas av det här och det är en förstorad tunga. Paisley, hon föddes med en dubbelt så stor tunga. Och det var väldigt kritiskt för att dels så barn som har det har svårigheter att äta, svälja, alltså man kan själv kvävas av sin stora tunga. Men hon genomförde en operation för att förminska tungan och operationen lyckades. Idag ler hon mer än någonsin och tungan får plats i munnen och hon lever som ett vanligt barn. Den här tungreduktionen minskade storleken till en normal storlek och operationen var lyckad. Nästa punkt är inte bara ett barn utan det är ett gäng med barn i Papua Guinea. Det finns så extremt unika barn. Så här är att barn med mörk hudton oftast då har mörkt hår och inte de på Papua Guinea. De har blont hår. Det är mellan 5-10% av barnen som faktiskt har blont hår naturligt. Och det här är helt otroligt. Det har liksom varit så i generationer och många undrar varför är det egentligen så här? Vissa trodde först att det var beroende på den höga, alltså fisken som de åt. Att de åt så pass mycket fisk, att de tvättade i saltvatten håret och så vidare. Att det blektes på något typ av sätt. Men det visade sig att det inte var det, utan att det är en genmutation som har vandrat genom generationer. Och på så sätt har då en hel del med barn blond hår. Det sägs som att den här blonda hårfärgen utvecklas och blir mörkare med åren. Men att barnen just har väldigt blont hår. Wow, är inte det här så coolt och verkligen otroligt unikt?
Nu den sista punkten, och det är då en av världens absolut minsta barn, Emilia. Hon såg inte ut så här, men hon var väldigt, väldigt liten. Hon var liten. Hon vägde bara 226 gram när hon föddes och var 22 centimeter lång. Och om jag bara ska förklara hur mycket, vanligtvis är en baby ungefär 52 centimeter lång och väger 3,5 kilo. Så hon var väldigt, väldigt liten. Hon var tvungen att komma ut ur mammas mage vid 26 veckor av en graviditet. Vanligtvis är det runt 40. Lite drygt mer än en halv graviditet hade flickan bakats i magen. Hon togs ut för att det var problematik med graviditeten. Hade de inte tagit ut henne hade hon förmodligen inte överlevt. Men hon överlevde hela den här tumulten. Alltså det är helt otroligt. Hennes fot var bara 3 cm när hon kom ut. Hon var som en bebis miniatyr. Otroligt liten och definitivt en av världens absolut minsta bebisar. Hon överlevde det här och mår gott. Och hon föddes på ett sjukhus i Tyskland och lever än idag, och det är vi väldigt tacksamma för. Det, mina damer och herrar, var allt jag hade att bjuda på för idag. Jag hoppas att ni gillade dagens video. Tumma upp om ni vill se fler såna ofattbara videos med, ja, vad som helst. Kommentera vad ni vill se. Tack så jättemycket för att ni tittade. Puss på er. Vi ses snart igen. Följ mig jättegärna på Instagram. Valinlea. Ha det bäst. Hejdå!